ytterligare en fredag igen. Fredag igen. Fredag igen. En till vecka med en fredag. En till fredag. Shit. Vi är också inne i typ, vad är det, andra eller tredje vintern för i år? Tror jag. Ja, men jag tror att det går ju i cykler liksom. Mm. Och som alltid i april så kan man aldrig riktigt veta om det kommer att vara sol, om det kommer att vara regn eller om det kommer att vara snö. Just nu är det inte jättetrevligt ute om man säger så. Nej. Jag köpte nyligen en elskoter också för att hjälpa att cykla lite. Ja. Någonting jag märkte, eller som jag inte förstod innan kanske. Man står ju stilla på den. Just det. Så när man åker i kyla, det blir kallt. Shit, det är ändå så här, det är en grej som jag inte ens har reflekterat över. Just det här när man cyklar så, man blir ju så mycket varmare av det. Oh, ja. Och att bara stå rakt upp och ner på de här sparkcyklarna. Det har jag i och för sig gjort någon gång när det var typ, men så här lite våraktigt. Och just att det blir så jäkla kallt alltså. Ah, shit, jag fryser fortfarande från resan. Något som jag märkte också, att batteriet gillar heller inte när det är kallt. Nej, och så det är typ till en ganska stor skillnad. Alltså, när det är kallt väder ute så vad blir det typ så här. Du ska få ut typ 3 gånger mer batterikraft ja, egentligen. Det ska ha en range på högsta siffran jag sett, det är lite oklart om vilka som presenterar. Högsta siffran jag sett är 45 kilometer. Ja. Jag har åkt 10. Och du typ hade rött nu alltså? Ja, det är inte riktigt rött än, men det är typ en stapel, en eller två kvar nu av 5. Ja, nej, det är... Får se om jag kommer hem lite, på den här. Det skulle också vara kul att se hur de liksom mäter den här ranget på de olika. Mm. Alltså är det... Ja, men vi använde eco-mode och körde i 15 km i timmen hela vägen utan någon uppförsbacke. Och personer som körde var, vägde 20 kilo. Ja, men precis. Det var inte ens en person, det var en katt precis. Som körde. Så vi satte den på autodrive och så bara körde den rakt fram. Ja, det där är fan knixigt alltså. Men det ska bli kul att höra sen när vi går in i lite varmare väder och se om det förändras. Så du kanske får kanske dubblerad möjlighet till... Ja. Så i alla fall kan komma hem utan att ladda den. Ja. Eller ja, det var ju tur att du tog med i laddaren. Ja, ta en Uber sista. Ja, exakt. Sista eller så får du sparka dig fram. För de är så jättelätt att manuellt sparka. Shit. Det är inget motstånd och sådär. Så det, ja, det är då kommer i alla fall bli varm. Oh ja, det kommer bli. Det kommer bli. Nice. Men om vi ska hoppa in på veckorna som har hänt. Eller på att säga veckan, men det är faktiskt 2 veckor. Det är 2 veckor. Det är... Mycket Nvidia-grejer faktiskt. Ja. De har ju haft sin... Vad är det deras heter? Jag blandar alltid ihop dem. Precis. De händer ju typ samtidigt som GDC. Precis. Och den heter GTC. GTC, så är det. Byter ut en bokstav. Så alla bara, är det GTC eller GDC? Nej, men det är GTC. Det är då Jensen står i sitt kök numera. Hans nya arena. Han börjar bli riktigt långhårig alltså. Ja, jävlar alltså. Det var någon som tyckte han såg ut som en så här 65-årig tant. Eller vad alltså, liknande. Alltså, det är inte helt off liksom. Det är konstigt att se honom. Det är som att han på något sätt vill vara lite mer folklig och vara en del av det här pandemigänget. Precis. Där man inte går till frisören. Och då måste man låta håret växa ut liksom. Så det är lite hockeyfrilla-varning på honom. Det är lite alltså. Hockeyfrilla-varning på honom, det är det faktiskt. Men han hade ju sin keynote i alla fall. Ja. Det hade han. Och då, vi kan ju börja med rubriken på den här. Är Nvidia ont om grafikkort, men släpper nya 2022. Ja. Och det var det de snackade om bland annat att... uppföljaren till Ampere släpps 2022. Ja, precis. Med namnet just nu i alla fall, Ampere Next. Ja. Vilket inte säger så jättemycket. Nej, det gör ju inte det. Och speciellt när generationen efter hade kodnamnet Ampere Next Next. Ja. Jag tycker det är jätteroligt. Det är så här, och sen kommer Ampere Next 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 Next. Next. Det kan ju vara typ så här placeholder, att det heter någonting annat i slutändan, men just nu så kallar vi det för det för att det är typ enklare. Ja. Vi har inte riktigt bestämt oss för kodnamnet än. Annars kan jag tänka mig att Ampere Next ska vara en refresh bara. Ja. När de har Next Next också så känns det ju lite konstigt. Ja, precis. Att det då skulle vara samma, att de bara refreshar. Och sen visst, absolut att alla grafikarkitekturer bygger ju på ett eller annat sätt på den föregående arkitekturen. Men samtidigt att det bara skulle vara någon form av förfinad ampere fram till typ så här 2024 känns ju... Alltså det är klart att det kan bli så, men det känns väl kanske lite orimligt samtidigt. Ja, jag tror de borde ju ha rätt många arkitekturer på led liksom. Ja, men exakt. Så, men 2022, och det såg ut att vara typ början på 2022 enligt den här grafen de visade upp. Precis. Men vad det betyder...
för, hur ska man säga, grafikkort för oss konsumenter. Det kan ju vara att de har en GPU redo för datacenter, ja, då. Det är ju ofta det de brukar visa först. Ja. Att det är server och datacenter, ja, men exakt, som kommer först. Och sen om det handlar om att de skeppar GPUer då, eller om de visar upp GPUer, det, ja, man vet inte helt enkelt. Men, ja. Och för er som vill ha ett Nvidia grafikkort eller AMD, någon form av grafikkort, så kommer det vara svårt hela 2021, säger Nvidia också. Ja. Att de har ju problem långt fram att få ut senaste Ampere-korten. Ja. Ja, det, situationen är ju fortsatt jävligt dålig, ja, kan man säga. Vilket är sjukt trist givetvis. Speciellt för oss som kanske hoppades på lite ljusning nu i, ja, egentligen under första kvartalet 2021. Och istället så blev det ju tvärtom, att det blev värre. Ja. Och det blir ju successivt värre, känns som också. Att där inte bara vi datorentusiaster drabbas, utan även i princip alla marknader som har någon form av krets i sig, eller halvledare som de säger. Ingen helledare. Nej, ingen helledare där inte. Men ja, jag vet inte hur det ser ut det här året som kommer nu. Om det kommer att bli alltså, det skeppas ju grafikkort, det gör ju bevisligen liksom. Ja. Och tittar man på, men som Steam Hardware Survey, så ser vi att det finns en ganska stor andel RTX 3000-serien kort exempelvis ute. Men fortfarande så efterfrågan är ju enorm på alla möjliga typer av grafikkort, oavsett om det är nya eller om det är begagnade som man nu kan sälja för typ dubbla priset. Problemet är om man säljer sitt gamla grafikkort, så kommer man inte kunna köpa ett nytt. Annars hade ju det varit skönt att man kan sälja sitt gamla grafikkort för typ så dubbla mot vad du köpte det för. Men då, ja, då får du använda din IGP om du har en sån på processen. Ja. Kanske inte så kul. Om man inte vill spela längre. Möjligtvis. Sluta med det. Ja. Det är för dyrt för att spela nu för tiden. Eller man vill köpa en spelkonsol för pengarna. Fast det kan man inte heller göra. För det... Kanske Xbox? Eller? Ja, men Xboxen borde man kunna, ja, hitta. PS5 är väl fortfarande lite så där. Ja, jo, den är väl ungefär samma som grafikkorten egentligen. Mm. Man får vänta lite. Men jag har ju sett, jag brukar hålla koll på den här 3080-3090 i lagertråden. Ja. Och jag börjar se att folk får ju kort lite då och då. Men då är det så här, ja, jag beställde i september, ja, förra året. Jo, men så är det ju verkligen. Och ja, typ, vill man ha ett kort snabbare så verkar det typ vara bättre. Men dels ska man ju försöka styra om och ta de här modellerna som folk... De här som inte många bokar helt enkelt. Det finns ju de som folk köpte vid lanseringen. Och de är ju fortfarande folk kö på för att de såldes billigt helt enkelt. Eller om vissa företag lanserar nya modeller, så finns det ju ingen kö på dem. Nej. Då kan man ju hoppa in där fort och betala överpriser som i helvete. Allting kostar så jävla mycket pengar också. Det är så här, mellanklasskorten kostar över 10 000 kronor. Ja. Och det är bara så här. Men och det gör ingen skillnad, för folk väljer att lägga de pengarna ändå, för att man har inget val, behöver ett grafikkort. Och, ja, vad fan ska man göra? Jag kom att tänka på det igår. Mm. Min sambo köpte ju 3070, eller MSI 3070, ja, Gaming, just det, ja, X eller någonting. Ja. Vi är rätt tätt på lanseringen, ja, där. Och det, då kostar det ganska mycket. Men nu när man ser tillbaks, då är det så här, fan, det är ganska bra. Det var bra ett bra pris, köp, liksom. Men jag tänkte, kommer också ihåg det när du berättade att hon hade köpt det. Och bara typ så här, ja, det är ju ganska mycket för 3070, men samtidigt, det är väl okej. Okay. Men nu liksom, det var värsta bargain price. Ja, det var superrea, det är som att de ger bort korten nästan. Ja, nej, det, är ju, det blir ju mycket... Mycket snack och nyheter på sajten överhuvudtaget om tillgängligheten. Och det är inte slut med det än. Det, liksom, det är en väldigt tråkig situation. Det är det faktiskt. Det kommer fortsätta. Mm. Och nu hoppar jag lite listan bara för att få det att passa ihop. Ja. Men med tanke på att det inte finns några grafikkort, så släpper vi en nytt grafikkort snart. Ja, precis. Det här kortet som många väntat på. 3080 Ti. Ja, det är kortet som jag längtat. Som faktiskt ser ut att vara i högsta grad på G nu. Dels var det ju något foto på det här, den här pallen med kort från MSI. Mm, där precis. De har den här lapparna på sidan där det står, ja, men 3080 Ti, och så var det 12 gig VRAM då på det. Och det har ju varit lite olika bud där, om det ska bli 20 gig VRAM eller 12 gig VRAM eller någon mängd. Och nu ser det ut att bli 12 då. Och det är för att matcha upp med minnesbussen som kommer vara den samma som på 3090. Det delar ju rätt mycket med 3090. Ja, det gör ju alltså det. Om man ser till CUDA-kärnor och sånt, vad vi vet än så länge, ja, så är det ju litet steg ner från 3090 bara. Typ marginell skillnad, ja, alltså. Så det är väl att i sådana fall om de...
har lägre klockfrekvenser på korten. Mm. Eller att de, har bindat kretsarna på det sättet att de inte klarar lika höga klockfrekvenser helt enkelt som de som används till 3090. Men alltså, prestandaskillnaden mellan det här 3080T och 3090 kommer ju vara så marginell, ja, känner jag. Det känns ju som att den enda stora skillnaden kommer vara minnesmängden. Ja, precis. Och absolut, 3090 känns ju mer anpassad också för den som vill använda det. Som vi skrev i recensionen, att den är ju inte... Det känns inte som ett kort som egentligen är anpassat för spel på det sättet. Nej. För att skillnaden mot 3080 är så pass litet. Och då är det den här minnesmängden som man kan använda vid exempelvis vissa professionella och kreativa applikationer som faktiskt kräver väldigt mycket grafikminne. Och då blir det inte riktigt så med 3080 Ti, 12 gig mot 10 gig. Det är ju väldigt lite skillnad egentligen. Ja. Det är väl om man känner att det är de här sista 2 giggen, det är där bägaren rinner över. Det är svårt att se. Vi har ju gjort ett test på det, men jag har svårt att se där faktiskt gör större skillnad. Ja. Som man inte kan bara, om jag ändrar typ den här grafikinställningen, sen är det lugnt. Ja, ja men precis. Och det är liksom inte heller någonting de kan använda som slagträ mot AMD som redan har 16 gig på både 6900 och 6800. Ja. Så det blir inte typ så här, men nu har vi lika mycket grafikminne så nu kan inte ni komma längre och säga att vi har mer grafikminne. För det är fortfarande samma situation egentligen. Ja. Men som allting annat så kommer ju givetvis folk att köpa det här kortet. Eller ja, om det går att få tag på, vilket troligtvis inte kommer bli fallet i så stor utsträckning. Men det ryktas ju om typ så här $999. Alltså, ja, 999, den hypotetiska siffran. Och det är ju samma pris egentligen som ett RX 6900 XT. Som man inte heller kan köpa för $999. Så det är ju högst hypotetiskt. Ja, och det är så att det här kortet från Nvidia, alltså deras Founders Edition, kommer inte gå att köpa här i Sverige. Nej, men det ska bli intressant också att se. Kommer Nvidia ens att släppa ett Founders Edition av RTX 3080 Ti? Eller blir det bara en ren partnervariant? Alltså man vet ju inte. Det, ja, det kan ju bli så. Alltså de har ju kylarna redo så det borde ju bara ändra namnet. Ja, precis. Jag menar, det är ju hur enkelt som helst liksom. Och kommer det se ut som ett 3090? Eller kommer det se ut som ett 3080? Jag tror nog de, bara var rent vad jag tror, så kommer de att köra på 3080. Ja. För att de vill särskilja 3090 lite, ja, mer. Ja, precis, det är det här Gigantus-kortet liksom. Ja, men det låter ändå ganska rimligt liksom. Och det här är gamingkortet och det här är det som är... Ja, nej men absolut. Jag tror att den kylaren borde nog kunna hantera den kretsen också utan några jättestora problem. Sen får vi se om vi får någon Founders Edition från dem, eller om vi bara får köra partnerkorten. Ja, precis. Det återstår ju att se. Liksom. Det har inte gått ut någonting officiellt än från Nvidia, utan allt det här är ju fortfarande, ja, men, så här, läckta bilder som någon har tagit med mobilkamera i en fabrik ungefär. Så. Skaka lite. Också, ja, men typ på den nivån. 3060 var ju bland de första korten som de började strama till med mining-grejer och sånt. Nu ska de göra det ännu mer med en ny krets för 3060. Ja, som ska helt döda mining-prestandan. Ja. Och kanske kunna sälja mer kort så att de inte... Ja, mer kort till gamers i alla fall. Ja, exakt. Ja, men var det inte det här de gjorde från början med 3060? Det var ju så väldigt mycket snack om att säga, men vi har kontroll över hela kedjan från drivrutin till kislet till GPUn till firmwaren. Och vi har låst ner det här och sen så de lyckas ju fucka upp det själva genom att släppa en drivrutin. Alltså när Nvidia släpper en drivrutin själva som har aktiverad mining-bit liksom. Och så bara, oj, nu råkade vi släppa den här och nu kan vi inte backpedla på det. Utan nu måste vi liksom låsa ner det i hårdvara igen. Ja. Det är jävla klantigt. Ja, det är ju sjukt klantigt. Mm. Men det snackas ju också om att de ska byta ut GPU-erna i de andra grafikkorten också. Ja. Så typ 3070, 3080 och även där nere 3080 Ti snackas det om att det ska få, ja, men någon form av hårdvarumässig spärr då mot... Det är ju specifikt då Ethereum mining du pratas om. Eftersom det är det som är den mest populära kryptovalutan att bryta på grafikkorten. Mm. Så, men Nvidia sa ju också att det går väldigt bra med deras såna här dedikerade kryptokort, de här CMP-korten, ja. Mm. Att de har skruvat upp förväntningarna med typ 2- eller 3-faldigt. Det var så här, helt sjukt liksom. Mm. Så vi får väl se hur det slutar med de korten också, om de säljer några större volymer av dem. Ja, det känns som att
det finns ju redan sjukt mycket kort där ute som bara kör mining. Ja. Så det känns som att den skadan är redan skedd. Ja, jag tycker det är mycket mer de kan behöva. Liksom. Nej, jag vet inte heller. Jag menar, och de som faktiskt minar på stor skala, de vill ju bara ha tag på så mycket kort som det bara går liksom, för att kunna utöka den farmen de har. Så, det enda ljusningen är väl möjligtvis om de ändrar hur Ethereum-brytningen sker. Liksom. Att det inte är värt att göra det längre på grafikhårdvara, utan att det behöver gå över som på Bitcoin, att man använder specifika tillgängliga kretsar som är gjorda just för den typen av arbeten. Men vi får se hur det går. Mm. En sista grej som Nvidia visade upp där är faktiskt inte ett grafikkort. Nej. Det är ju lite deras vanliga grej att bara snacka grafikkort. Mm. Men nu kommer de äntligen med en processor. Ja, en precis. En ARM-baserad processor till och med, som kallas, eller deras egna namn är Grace. Ja. Som i Grace Hopper är det väl? Ja. Ja, jag vill alltid säga Hooper. Men Grace Hopper var en jäkligt bra basketspelare. men det är ju kul ändå. Nvidia har ju haft ARM-baserade processorer tidigare i sin Tegra-lineup bland annat. Mm. Men det de egentligen vill åt är ju att de har ju väldigt stark grafikhårdvara för datacenter och maskininlärning och så vidare. Men där används ju nästan alltid CPU då från, ja, nu är det väl AMD främst med Epic då. Men de vill kunna styra hela kedjan och kunna optimera och i princip göra hela färdiga lösningar som är optimerade från början till slut. Och det enda sättet enligt dem själva att göra det är att ta fram egna processorlösningar som då blir ARM-baserade. Det här är ju ganska långt fram i tiden, typ 2023 eller någonting som den här skulle släppas. Ja, eller 24. Det var så här, man bara okej, de visar det nu, imorgon. Men det är ingenting som liksom kommer komma nu på en gång. Nej. Men den ser ju väldigt kompetent ut för det enda målet som den är gjord för. Och jag menar, det här betyder ju inte att om man säger att Nvidia börjar tillverka CPUer, nu kommer de att gå upp mot Intel och AMD på konsument. Det är inte riktigt som det ser ut nu i första taget, utan det här är mer riktat för den största bissen de gör nu är ju mycket mot datacenter liksom, och det är där den här kommer ta plats, och det kommer ju bli ganska specialbyggda lösningar främst där. Så. Ja, för det är en av de stora uspen med den här är ju NVLink som de kommer koppla ihop med sina grafikkretsar så att de kan bara pusha igenom massa data mellan. Ja, men precis, det blir en extremt hög bandbredd däremellan helt enkelt som man inte riktigt kan uppnå med vanligt PC Express-gränssnitt exempelvis. Så, det är intressant, vi får väl se hur det går med den biten när den lanseras om 2 år. Mm. Så. Det är ju ett företag som låtsas att de inte är oroliga i alla fall. Som jag snackade en del om förut. Mm. Det är Intel som säger att de inte är imponerade alls. Nej, verkligen inte. Det är Nvidia som jagar oss. Det är inte vi som jagar Nvidia nu. Exakt. Ja. Det är väl kanske lite sanning med modifikation. Men det är ändå roligt hur jävla kaxiga Intel har byggt sedan Pat Gelsinger blev vd för Intel för inte så länge sedan. Och han är verkligen på offensiven för att. Och jag tror att det är viktigt för dem också att vara på det sättet. Att vara det här, att vi kommer att vara en ledande kraft inom processorer. Och just det som Gelsinger säger är att de har ju nu lanserat sina Ice Lake SP-CPUer för serverbruk. Och mycket fokus där ligger på just AI och maskininlärning just med integrerad funktionalitet för det i CPUerna. Och att det är Intel som leder den utvecklingen och de som har startat det och Nvidia bara följer där egentligen. Ja. Och det kan man visst, absolut, det kan man väl säga, för Ice Lake SP är ju en faktisk produkt som finns ute på marknaden och den här Hop Grace Hooper. Jättesvårt det där. Det är ju en framtida produkt liksom. Ja. Så ja, nej, men det är ju klart att de måste gå ut och säga att vi har de bästa och fetaste CPU-erna för serverbruk fortfarande. Ja. Jag tänker mest att de inte visst att de vill säga det utåt, men det blir lite farligt om de faktiskt tänker så internt också. Ja, jo, precis. Att de alltid tror att de är bäst, störst, vackrast och allting. Liksom. Precis. Då, det kommer ju skada dem. Ja, men det kommer det göra, absolut. Men det känns ändå som att de någonstans internt så har jag ändå fått bilden av att Intel vet att de har problem med att konkurrera eftersom det har gått så lång tid utan stora hopp när det kommer till arkitekturer.
Och just, men som de här tidigare uttalandena med att, att vi måste bli bättre än ett lifestyle-företag som Apple. Men det är ändå en ganska bra, ja. Liksom, vi måste göra bättre än det vi gör just nu. När Apple som är, ja, men, alltså, rent krasst är ju liksom, det är en tillverkare som historiskt sett har gjort väldigt snygga datorer. Och, liksom, och när de har blivit så jäkla kompetenta på att göra systemkretsar för bärbart bruk, att de liksom kan gå om Intel som har varit den här ohotade ledaren, speciellt på bärbart. Det är ju oroväckande. Mm. Man förstår att de försöker, måste växla upp där och verkligen för att ta igen marknadsandelar. Så, ja. Intel står inte stilla, såklart. De har ju CPU på väg senare i år. Absolut. Mer Alder Lake, som med 16 kärnor ska lanseras i tredje kvartalet. Mm. Jag undrar direkt, hur räknar de 16 kärnor? Ja, jo, precis. Det är ju precis... Ja, det är 8 högpresterande och 8 lågpresterande kärnor då. Precis. Ja. Men ska de köra vidare på sin hyperthreading? Det är den jag verkligen inte har löst. Ja, men som jag förstår det så ska de stora kärnorna ha hyperthreading, men de små inte ha det eller någonting. Så det blir någon så här väldigt konstig, så det blir asymmetrisk... Precis, 16 kärnor, men... 24 trådar då. Ja, det är så matematik, jag har förstått alltså. Det i alla fall med Alder Lake. Mm. Det låter ändå ganska bra. Ja, men det låter intressant. Men samtidigt, det blir ju som många skrev i kommentarerna också, men 16 kärnor, vad innebär 16 kärnor nu? Ja. Och om man ska ställa det då mot konkurrenterna AMD som har 16 fullfjädrade kärnor i sin toppmodell. Men jag tror väl mycket återstår ju att se hur pass bra de små kärnorna är. Mm. Och de ska ju enligt utsaga vara väldigt starka också. Och sen beror det på vad man använder CPUn till. De flesta kanske inte behöver 16 kärnor för allting. Att du ska rendera någonting på 16 kärnor. Det borde ju bli långsammare än motsvarande AMD. Men i mer vanliga scenarion som för spel och vanliga liksom, applikationer så är det möjligt att de kan ändå möta AMD ganska starkt där. Undrar om de till slut kommer dra ut det till sin spets, att det blir mer som alltså GPU-kärnor, flera hundratals GPU-kärnor. Ja, att det blir så här jättemycket liksom. Och mer skräddarsytt liksom för olika typer av, vem vet, det är inte omöjligt att det skulle kunna bli någonting i den stilen. Men det är också intressant hur, där kan ju bli den processorgenerationen som lever nästan kortast tid, den vi nu med Rocket Lake då, den släpptes för bara några veckor sedan. Ja. Om de då ska slänga ut Alder Lake redan under tredje kvartalet, vilket, vad blir det? Det är fram till sista september eller någonting som tredje kvartalet gäller. Då, det är ju knappt ett halvår. Mm. Och Alder Lake känns ju egentligen som den CPUn som de flesta väntar på. Rocket Lake var ju ett steg åt sidan. Den är snabbare i vissa aspekter men samtidigt långsammare andra. Och det känns som, ja, som vi har sagt innan, det är lite av en nödlösning tills de kan rulla ut processorer på Alder Lake och faktiskt gå ner 10 nanometer också, vilket är väldigt välbehövligt för deras CPUer. Så det ska bli kul att se vad de kokar ihop med den processorplattformen. En av de mest udda processorplattformarna väldigt många år. Så jag tror definitivt att det kan bli en väldigt, väldigt rolig recension att skriva, om inte annat. Jag tror verkligen den kommer dyka upp i september någonstans också. I slutet av tredje kvartalet. Ja, det blir verkligen typ så här sista september eller någonting sånt där. Så det, AMD kommer ju också med lite fler grejer. De har redan visat lite fler grejer, rättare sagt. Deras APU-er. Ja. Med, jag vet inte hur man uttalar den här. Jag tror att det är Cezanne. Cezanne. Ja. Så finns det säkert någon som kan rätta oss jättemycket. Ja, och det samma med Lano. Precis, Jano, Lano. Ja, du vet. Det är inte lätt det här med kodan. Ja, shit. Ja, det är väl många som har funderat på hur det går med APU-erna från AMD egentligen. Mm. Förra generationen, den blev ju en ren OEM-produkt som bara såldes i färdigbyggda datorer. Och även nu Ryzen 5000 G-serien blir också en OEM-produkt, åtminstone i början. Men de har tydligen sagt att den ska släppas som en retail-produkt där man kan köpa den löst i handen också. Och det är ju... Det här känns ju också som en lite av ett mellansteg innan AMD tar det här riktiga steget över till de här nya APU-erna som faktiskt får en ny grafikarkitektur också. För det är fortfarande Vega under huven. Så själva grafikdelen blir ju
inte jätteupphetsande. Samtidigt CPU-delen tar ju steget över till Zen 3, vilket är trevligt. Så det är väldigt, väldigt kompetenta CPUer. Medan visst, APU-delen är ju fortfarande kompetent, speciellt ställt mot det som finns på marknaden nu. Intel har uppgraderat grafikdelen i Rocket Lake, men det är fortfarande väldigt få beräkningsenheter på den. Så det är inte som att den gör några så här supersteg heller. Men jag har ändå sett att det finns ett intresse i alla fall kring APU-er med integrerad grafik. Och det ryktas ju även att AMD ska börja integrera grafikdelen helt och hållet även på de vanliga CPU-erna någon gång i framtiden då. Så får vi se om det blir så eller inte. Det jag kan tänka för vårt bruk i alla fall är typ ljuddatorn och sånt. Ja. Där vi helst, alltså för CPU-kilar och sånt, där vi helst inte vill ha någon grafikkort så att vi slipper den grejen också. Så det kanske kan bli något sånt. Ja, men absolut. Så, nej, men det ska bli intressant att se hur... Nu, jag tror inte att den här Ryzen 5000 G-serien kommer bli någon så här kioskvältare direkt. Ja, den är ju på något sätt i grunden framtagen för bärbara datorer. Och det är ju där den verkligen skiner också. För där är det också mycket viktigare att ha integrerad grafik, eftersom annars måste du integrera någon form av separat grafikkrets i den bärbara datorn, vilket skruvar upp priset ganska rejält. Men har man då en grafikdel som är tillräckligt kompetent för att ändå köra spel i lite lägre inställningar och lite lägre upplösningar, så funkar ju det. För desktopbruk så hade det ju varit roligare att se någonting med lite mer umf, känner jag. Ja, Vega har ju power på nacken. Den har ju det. Det är dags att byta ut. Den var väl okej när den släpptes. Den var väl till och med ganska bra ur en viss aspekt. Men samtidigt, det var ganska många år sedan och det behövs någonting nytt där nu. Oh ja. Andra nya grejer från AMD är deras Radeon Software, som jag tjatade där internt ganska länge. De skulle byta namn varenda gång, eller varenda gång det kom en stor uppdatering till Radeon Software. Jajamän. Det har de inte gjort. Nej, det har de inte gjort. Eller andra nyanser av rött har de. Ja, precis. De har ju bytt namn alltså en gång på riktigt. Den heter ju Crimson från början. Crimson Edition. Så Crimson röd. Och sen så blev det Adrenaline då, som ska vara från Adrenaline rosen, som också är röd. Ja. Men sedan dess har de rullat vidare på det här Adrenaline under många år. Och det är väl där vi är fortfarande. Yay. Ja. Den största omdesignen skedde ju i slutet på 2019. Det var då de gjorde om hela gränssnittet med en helt ny kontrollpanel. Som ändå verkar uppskattas av ganska många, för att det finns en del funktionalitet i den. Och den integrerar ju även en on-screen display som man kan få upp i spelen med olika stats och sådär. Och en integrerad streaming. Det är alltså massa grejer som är integrerade. Och nu har de då släppt nästa del av den här Radeon Software-mjukvaran. Som jag trodde då skulle bli en ganska stor omdaning av gränssnittet och sådär. Eftersom de kallade det till ett pre-brief, och då sitter vi med på ett konferenssamtal där de ska presentera alla nyheterna. Men det var inte så jättemycket nytt. Det var ju så här, man sitter där och bara, okej, men snart kommer det. Nej, det gör det inte, okej. Så det här var det. Där tog det slut. Ja. Ja, men det var verkligen inte, det var småputs av gränssnittet. En av de största grejerna var egentligen möjligheten att installera drivrutinspaketet lite mer avskalat. Så man inte behöver ha hela den här kontrollpanelen med alla de här 1000 modulerna. Utan det finns en minimal installation, och det finns även en driver-only installation. Vilket jag tror ganska många har efterfrågat. För den som inte vill ha kontrollpanelen alls, exempelvis. Det är rätt skönt faktiskt. Det är ganska skönt. För den kan vara ganska inkräktande, den här kontrollpanelen. Om man bara installerar den rakt upp och ner, så blir ju alltid det här Radeon overlay activated. But nej. Det är lite samma med GeForce Experience, när de vill förbättra spelupplevelsen och ändra inställningen. Exakt. Nej, sluta. Och så vet man inte så här, om jag trycker på skip här, kommer den att optimera då? Eller kommer den att, man blir alltid lite här, nej, rör inte mina inställningar. Nej, gör inget. Nej. Ja, det är lite andra grejer. De har ju bättrat på, eller de har expanderat sin sån här streammjukvara AMD Link, som inte så många pratar om. Och det är möjlighet att streama innehåll från sin speldator, som kanske står i dator, game cable eller man ska säga, till en bärbar dator med Windows-mjukvara. Han testade det själv faktiskt. Kanske funkar bra. Kanske. Vem vet? Jag har ju faktiskt en AMD-kort hemma, så jag borde kanske prova. Du borde faktiskt testa det. Du kan pröva att streama från den till vardagsrummet eller något. Eller hur? Ja. Får prova. Try it. Se om det är vettigt eller bara avgå direkt. Vem vet? Jag
Jag kommer inte ihåg om du nämnde det nu, men man kan ju se CPU, alltså ja, Ryzen data nu också. Exakt. Typ lite temperatur och sådana grejer. Ja. Det är ju ganska trevligt. Ja, men det är trevligt. Jag tror det var någon som skrev i kommentarstolen att de dock inte hade implementerat det i on-screen display-delen. Mm-hmm. Där kunde man fortfarande bara se GPU-stats, medan man var tvungen att gå ut i själva mjukvaran för det. Det var lite oklart där, att de inte hade gått hela vägen. Men det är möjligtvis att det kommer till en ny version senare. Men det är ändå trevligt att de integrerade direkt i den mjukvaran, så man inte behöver en separat för det. Jag såg att de, vissa hade lite problem att hitta saker i mjukvaran. Mm. Och det kan jag förstå. Ja. Det är inte den mest logiska alla gånger. Nej, jag tycker att de har liksom nästlat många val på så här jättekonstiga ställen. De var så här, var är den där? Och så när man väl har lärt sig det så byter de gränssnitt och då ska man försöka lära sig. Det är som när man går in i en matbutik, alltså en stor matbutik, och de någon gång får en idé att nu ska vi göra om var exakt allting ligger. Vilket de har gjort på min stora ICA där jag bor. Så jag gick runt i typ en halvtimme med att försöka hitta en tub kaviar och det är alltid kul. Var är min kaviar? Ja, precis. Fan, helvete. Vi pratade en del om Apple nyss. Mm. Nu ska vi prata ännu mer. Ja. För de hade ju sitt event Spring Loaded för en vecka sedan. Nej, var den här veckan? Det var i tisdags den här veckan. Till och med. Som många gissade så kommer det säkert vara mer M1-produkter. Mm. Och det var det. Det var det. Bland annat en ny iMac. Ja. Med väldigt mycket färger också. Ja. Det såg lite, eller man såg också att de gick ju tillbaka till gamla iMacs med transparenta, ja, precis, kåporna, massa olika färger. Exakt. Det var lite det temat igen. Ja. Och otroligt tunn faktiskt. Ja, alltså den ser ju extremt, den ser väldigt trevlig ut. Den, den skapar något form av så här vill ha begär, just för att den är så pass slimmad som den vägde ju drygt 5 kilo också, vilket är väldigt lite för en sån on-one-dator. Jag gillade inte den vita ramen på framtiden. Nej, det borde de också gjort i samma färg. Ja, precis. De gamla var ju svarta ramen. Mm. Tyckte jag såg bättre ut också, faktiskt. Det kanske borde funkat bättre. Ja, jag vet inte. Det känns bara som någonting saknas när det liksom är de här lite coola färgerna och sen blir det en vit ram runt. Ja. Så här. Okej. Men ändå är det intressant att de lanserar då. Det här blir ju då första iMacen som använder Apple Silicon då. Och att det blev just M1-kretsen som är den enklaste ARM-baserade Apple-kretsen. Och faktiskt den enda som finns på marknaden givetvis. Men det kommer ju komma mer uppskalade sådana. Och då är frågan om de kommer komma till, säg, en större iMac-variant. Det var ju bara 24-tummaren de släppte nu. Ja. Ja, det var ju många som gissade att 27-tummaren kommer ju ha en fetare krets. Liksom, ja, precis. Senare i år då, ja. I så fall. Det var inte så här jätteupphetsande spesar i grundnivå. Alltså även om du köpte den dyrare modellen så fick du 8 GB RAM. Du kan ju välja till 16 GB, men i sant Apple-stil så blir ju det en ganska, det är mycket molas där. Så på så sätt, det som var lite kul var väl att skärmen var sjukt högupplöst. Det var ju typ så här, det var en jätteobskyr upplösning, typ så här 4482 gånger, det vill säga med över 4K, 4,5K tror jag de kallar det. De brukar alltid ha så här helt random upplösningar typ. Ja, men verkligen. De har så en darttavla typ. Ja, precis. Den har vi, perfekt. Men den hade ju Thunderbolt och massa grejer, så ja. Ja, men den ser ändå rätt trevlig ut. Ja, men jag tror att den kan säkert funka för den. Alltså det finns definitivt en målgrupp för den typen av all-in-one-datorer, det skulle jag säga. Jag skulle nog hålla ut till nästa. Mm. Alltså för att få en fetare kaps. Alltså den ändå kommer vara stationär, ja. Så varför inte bara fläska på lite? Ja, precis. Jag var lite förvånad över att den hade fläktar överhuvudtaget. Just det. Alltså det ser ut som att man hade kunnat utnyttja den här ytan på baksidan att liksom plocka upp värmen från systemkretsen och sprida den över en större yta och på så sätt kanske göra den helt ljudlös. För det hade ju varit sjukt nice faktiskt. Ja, men det hade de lätt kunnat göra. Ja, men de hade väl säkert någon idé där också. Jag vet inte, vi får se när det dyker upp recensioner på den om den kanske är jättetyst. Att fläktarna typ inte snurrar överhuvudtaget. Så. Nästa serie som fick M1-kretsar också var iPad Pro-familjen. Ja, just det. Mm. Ja. Som, vad var det? Var 11 tummar och 12 tummar till och med. Ja, precis. Vad var det? 12,9 eller något sånt där. Mm. Nästan 13. Alltså en stor surfplatta så att säga. Och det är ändå kul på sitt sätt att iPad Pro inte får en, hur ska man säga, mobilanpassad krets. Mm. Utan istället går de över till samma hårdvara som sitter i MacBooksen nu. Och den ser ju
väldigt kompetent ut. Den kostar givetvis därefter som vanligt. Även uppgraderad skärmlösning med mini-LED bakbelysning. Så man kunde få ut typ så här, vad var det, 1000 nits över hela skärmen med full field och typ så upp mot 1600 nits tror jag i små. Så det ser ut att vara ganska bra umf i den. Ja. Ja, just iPad Pro-serien har ju verkligen blivit populär bland designers har jag märkt. Det är typ go-to där nu för tiden. Och det är väl mycket också tack vare en bra implementation med den här pennan och så vidare för illustratörer och så. Så nej, men det ser väl ut som en trevlig produkt för det är ändamålet definitivt. Den tror jag kan bli väldigt populär, i alla fall i den kretsen. Ja, exakt. Jag hade kanske varit mer intresserad av den om jag inte hade köpt en MacBook Air för några månader sedan. Mm. Men samtidigt så är det ju kör med helt olika operativsystem också. Så det känns som lite olika målgrupper på något sätt också. Ja, faktiskt. Vidare så är det något helt annat. Brister har vi ju alltid i varenda marknad känns det nu. Ja, jo, så är det ju. Och nu är det dags för routrar att börja ta slut. Men vad kul. Såklart. Ja. Och det hör ju lite ihop med att någon väldigt specifik fabrik i Kina stängde ner för typ ett år sedan. Så de har inte fått ut någonting alls där. Nej. Så Sixel börjar bli lite panikslagna nu. Ja. Ja, det känns ju inte bra när det liksom börjar trickla över till nästa del. Och routrar känns ju på något sätt också väldigt viktigt nu när allt fler jobbar hemifrån och de kanske börjar se över nätverket hemma. De kanske tycker att trådlösa är för dåligt eller de har samma gamla skitrouter de har haft de senaste åren. Om man nu inte har fått en av sin bredbandsleverantör som ändå börjar bli mer och mer kompetenta de lösningar att skicka ut. Förr i tiden var det ju inte riktigt så. De var ganska dåliga faktiskt. Oh, ja. Men vi får väl se hur det yttrar sig på andra aktörer också. Ja. Där är en tillverkare av ganska många. Men de flesta använder ju samma radiokretsar och samma systemkretsar i routerna. Så det är möjligt att det kan bli problematik för andra tillverkare också. Ja, vi har hört att det börjar bli lite svettigt för just bredbandsleverantörer. Mm. För när de får nya kunder så bara, jag har typ två routrar kvar. kan ni vänta lite? Ja, exakt. Ja, nej. Det är en jobbig situation. Det var väl några dagar sedan var det väl också snack om att för bärbara datorer specifikt då, att typ att de ligger 50% kort eller någonting på tillverkningen mot efterfrågan på bärbara datorer. Så det ser inte heller så jättebra ut på den fronten. Det gör det inte, tyvärr. Sen har vi en ganska obskyr grej som på något sätt är lite rolig men också allvarlig. Ja. Öppna skolplattformen som jag har ingen koll på för ingen barn. Nej, det är just det. Varken jag eller Kenneth har ju barn. Men vi bor i Stockholm så det är ju liksom någonting som skulle kunna påverka oss. Eftersom skolplattformen är för Stockholms kommun. Liksom. Ja. Men öppna skolplattformen är en separat grej från Stockholms stads skolplattform. Ja. Men den kan hämta data från den riktiga plattformen. Ja, exakt. Och det tycker Stockholms stad är olagligt. Ja. Men det är inte riktigt det, för att den använder typ samma grej som deras riktiga. Allting verkar vara så här jätterörigt. Allting är extremt rörigt. Och det har varit en ganska lång följetong med öppna skolplattformen också, som i princip är att alltså det är en mobilapp som är ett front-end till Stockholms stads skolplattform. Mm. Och många har klagat över att Stockholms stads skolplattform är väldigt krånglig att ha att göra med. Det är svårt att hitta saker. Så öppna skolplattformen försöker fixa till det här genom att skapa ett lite mer attraktivt gränssnitt som är lättare att komma åt de olika elementen på skolplattformen. Och de använder sig då av skolplattformens API. Man loggar in via det API-et. Så egentligen kan man säga att det är som en wrapper, som en i princip som att du använder en specifik webbläsare som bara presenterar vissa element. Och de har ju slagits lite med Stockholms stads skolplattform just för att de ändrar hur den är uppbyggd hela tiden, vilket breakar det som händer i själva öppna skolplattformen. Och nu har det gått så långt då att Stockholms stad, först och främst sa de åt utvecklarna bakom öppna skolplattformen att de skulle ta bort allt som är relaterat till öppna skolplattformen, för det inkräktar på säkerheten och så vidare på den vanliga skolplattformen. Och nu så har de till och med polisanmält öppna skolplattformen för att de olovligen gör intrång på den plattformen. Men det här är ju väldigt intressant hela grejen, för att jag tror inte det här riktigt har prövats heller på det här sättet. Och det är ju faktiskt intressant om man ser att om man skapar en app som använder sig av
ja, men det som en webbläsare egentligen gör. Alltså du loggar in på en sajt med mobilt BankID, fast via den här appen som presenterar den datan till dig, fast på ett bättre sätt eller på ett sätt som de tycker ser bättre ut. Fast de samlar egentligen inte in någon data, utan de plockar bara datan. Det känns på något sätt som att det är någon form av gråzon. Ja, och det behövs liksom, det behövs prövas på något sätt. Och det känns ju som, och öppna skolplattformen är ju också open source, intressant nog. Så det finns ju också möjlighet att Stockholms stad själva skulle kunna typ titta lite där och bara, men det här kanske vi skulle implementera skarpt på vår egen plattform. Men vi får väl se. Om jag får barn en gång i framtiden så kanske jag blir inblandad i den här skolplattformen och får se hur förträfflig den är. Jag vet som sagt inte. Jag har hört några här på jobbet säga att den grundplattformen inte är skitkul att använda. Och då verkar ju den här öppna skolplattformen vara ett intressant alternativ. Mm. Så ja, vi får helt enkelt se vad som händer där. Men det känns ju lite som att Stockholms stad kanske inte har full koll på tekniken allmänt. Nej. De vill försöka gardera sig på något sätt för att inte göra någon fuck up. Ja, men så är det absolut. Och jag menar, skolplattformen har ju varit väldigt skandalomsusad. Inte minst för att den har kostat extremt mycket pengar att ta fram. Det har varit problem med säkerhetshål där folk har kunnat komma åt känslig data från olika elever. Så det är inte som att det har varit smooth sailing för skolplattformen som sig. Ja, nej. Det här är inte slutet. Det kommer att fortsätta framöver, it känner jag. Will continue. Yes. Någon mer som fortsätter. Jag försöker alltid hitta på så här konstiga... Leeways. DICE gillar ju att släppa spel typ varje år. Mm. Men nu har väl tagit en liten stund i alla fall. Ja. Jag minns inte när... När var Battlefield 5? Var det 2 år sedan? Satt inte vi på förra kontoret till och med? Ja, för mig det. Så då var det minst 2 år sedan. Precis. För jag börjar det är en ganska bra referenspunkt i att vi brukar alltid ha med ett Battlefield-spel i våra testsviter. Ja. Liksom. Så då undrar när vi gick över till Battlefield 5. För vi testade ju raytracing i spel första gången med Battlefield här för mig. I alla fall men det vill jag minnas också. Då satt vi på gamla kontoret. Precis. Det kanske har gått ännu mer. Är det 3 år sedan till och med? Kanske 3 år sedan. Herregud. Ja, tiden går i alla fall. Ja. Men nu är det dags för nytt. Eller mer specifikt, 2 nya. 2 nya. De ska släppa ett vanligt för PC och konsol och sen ett mobilanpassat. Ja. Som är mer gjort för färdighet, eller skillbaserat. Vilket jag har väldigt svårt att se hur det ska som din mobil. Ja, på liksom. Mobilen känns väl lite konstigt liksom. Ja. Men man förstår ju också att de vill ge sig in på mobildelarna. Så jag menar, många... Tittar man på typ så här, men som PUBG liksom, den har ju verkligen exploderat på... Eller typ Fortnite. Eller Fortnite, ja, men det är också helt galet liksom. Ja. Så det är klart att även Battlefield ska finnas på mobiltelefoner. Ja, men de har inte riktigt sagt vad det kommer handla om. Det finns ju rykten om att det kommer vara near future, alltså typ några år framåt vad vi är. Alltså någon form av modern... Precis. Och... Senaste ryktet var också att det skulle vara mer än 64 spelare i något spelläge. Ja, precis. Det kan bli riktigt kaosigt och roligt. Ja, men det är ju det som är det roligaste med Battlefield. Mm. När det är väldigt många spelare och kan man överskrida... Är det 64 som är max nu, eller är det... Ja, det är väl bara 32 mot 32. Ja, det är så jag vill minnas det. Precis. Så ja, men ännu fler spelare låter jättekul faktiskt. Och just den här... Den versionen som kommer till konsol och PC ska ju släppas redan i år. Mm. Med tanken, medan mobilvarianten ska knåpas ihop till nästa år. Och det verkar vara ett väldigt ambitiöst projekt, just den här huvudplattformen för högpresterande enheter. Oh, ja. Med jättemånga studios som arbetar tillsammans för att få det att hända. Och man kan väl tänka sig att vi kanske får se en första glimt nu under E3. Det tror jag verkligen. För de ska ju avtäcka någonting snart. Soon. Det stod till och med soon TM, alltså med TM också. Så. Ja, det är väldigt viktigt. Det kommer nog snart. Ja. Men det kan nog bli spännande. Jag gissar att det kommer vara massa raytracing och sånt. Ja, det är klart det måste vara raytracing. Ja, så då en till titel och slänger vi in GPU-siten sen då. Ja, exakt. Ja, det blir ju, vi har nästan alltid en Battlefield-titel med på ett eller annat sätt i GPU-siten. Så. Det är en vettig motor. Ja. Så vi får se hur mycket de kommer göra i förstörelse där. För det är någonting jag tycker de har saknat i senaste spelet. Nästan så att de liksom har
skalat ner det mer och mer för varje generation som har gått. Där det typ pikade ut där vid Bad Company någon gång. Ja, precis. Så. Man kunde rasa hela hus. Liksom. Ja. Det var ju skitkul. Ja, precis. Speciellt när man körde Rush och bara, ja, men, objektet är i huset. Ja, men, okej, sänker vi huset. Sänker vi det. Perfekt. Klart. För några veckor sedan också så snackade vi om Discord och Microsoft. Ja. Att Microsoft kanske skulle köpa upp Discord efter att de gick till Microsoft själv och sa att kan ni köpa upp oss? Mm-hmm. Nu går de därifrån istället. Ja. Så det är lite udda. Ja, det är väl att de kanske inte känner att de... De har ju också rätt stora ägare bakom sig själva. Så nu kanske att de känner att de ägarna inte kände att det här var tillräckligt mycket pengar. Det var ju ganska mycket, det var väl typ så drygt 10 miljarder dollar. Alltså det var en ganska sjuk summa, vill jag minnas. Ja. Någon sån här. Eller kanske kronor. Jag kommer inte ihåg. Det var några miljarder. Massa dolans. Men de har ju inte stängt dörren helt och hållet, utan de är fortfarande öppna för att eventuellt kunna tänka sig bli uppköpta någon gång i framtiden också. Eller bara ha någon form av samarbetsdeal liksom. Ja. Att de drar in Discord lite mer i Microsoft eller Xbox-miljön liksom. Ja, jag menar det ena utesluter ju inte det andra. Bara för att de inte blir uppköpta av Microsoft så kan det ju fortfarande finnas öppningar att integrera deras mjukvara mer nära deras ekosystem och sådär. Även om jag kan tänka mig att Microsoft väldigt gärna skulle vilja äga Discord sett till hur stor den plattformen är bland spelare. Men då undrar jag om de kommer vilja satsa mer på Discord för Xbox istället för deras egna Xbox Party-grejer. Ja, det är det man tänker. Det var ju min spontana tanke om de nu hade blivit ett köp. Att de bara skulle liksom göra en jäkligt schysst integration med Discord direkt i Xboxen. För de där systemen kan vara lite hit or miss, tycker jag, ibland, i konsolerna just. Så att det funkar så jävla bra på PC, och kan inte funka lika bra på konsol? Det var nog allt från nyhetsfronten. Mm. Sen är det bara stuff vi själva har gjort. Ja. Bland annat veckans fråga. Mm. Hur många timmar har du i det spel du spelat mest? Jag kan ju gissa vilket spel du har de flest timmar i. Jag tror i och för sig, det finns ju inte loggat, men det borde nog vara Diablo 2 egentligen. Ja, det är så alltså. Ja, i och för sig, du spelar ju sjukt mycket Diablo 2. Precis, eftersom det har funnits sedan, 2000, så overall så borde det vara mest. Exakt. Men det finns inga direkta timmar på det. Nej, det är ju så. Men det här problemet är att man kan ju bara gå utifrån spel som har loggats i någon form av klient, men sen, säg Steam liksom. Precis. Hur många tusen timmar har du i CS liksom? 2,5 tusen timmar. Det är ganska mycket. Liksom. Det är ganska mycket. Ja. Hur många Arvid? Jag tror, han har ju flera konton också. Ja, just det. Ja. Men jag tror hans huvudkonto är typ så här 4,2 eller någonting sånt. Jag minns 4 000 någonting. Det är också fullt huvudkonto. Ja, precis. Och det är roligt, jag gick och kollade också. Jag tänkte så här, men jag har liksom inga, om man sedan begynnelsen av tiden när man började logga tid i spelklienter så har jag liksom inga spel som är så här jätte... Typ, jag tror den högsta jag såg var typ så här PUBG och det var typ så 60 timmar eller någonting. Men jag tror om jag skulle gå tillbaka och liksom skissa och gissa så skulle det utan tvekan vara CS, men det var ju innan det ens var i Steam, liksom, när man kör som en mod till Half-Life. Liksom. Men det var ju typ ett spel som jag spelade innan skolan och efter skolan och hela tiden. Annars så spelar jag med single player-spel nu. Då blir det att man spelar, man säger så här, 20-30 timmar, 15-20 timmar. Ja. Det är så typiskt, man spelar från början till slut och sen så lägger man bort det spelet. Sen är det klart liksom. Precis, men det fanns några riktigt sjuka siffror i den kommentarstråden. Alltså med folk som har spelat vissa spel väldigt, väldigt länge. Och väldigt mycket World of Warcraft kan man säga. Jag kan tänka mig typ World of Warcraft, blir det EVE Online också. Yep. Och så nu borde nog också, fan heter det, Star Citizen börja segla upp. Ja, precis. Och många, alltså egentligen alla de här stora MMO-titlarna ligger ju väldigt, väldigt högt. Liksom. Jag kan tänka mig att typ Elder Scrolls Online börjar segla upp där också. Många av de här Final Fantasy MMO-RPG-sen. Ja, just det. Det är också så här jättemånga timmar. Jag undrar hur många timmar Vendela har. För hon spelar ju Final Fantasy 14. Borde ju call her out på hennes speltimmar. Där. Ja, precis. Show them. Sen har vi börjat med helgsnack igen. Ja, just det. Där det första var mest betydande uppgraderingen någonsin. Mm. Jag försökte tänka på den också, men jag vet inte riktigt vad det kan vara. Nej. Alltså ibland kan det också vara svårt att välja en specifik grej. Ja. Alltså för att det finns så här...
ja, den här grejen gjorde ju väldigt mycket för det här. Men oftast nu på senare år när man byter grafikkort eller byter CPU och sådär, så är det inte som att man typ så här, nu är mitt liv annorlunda och nej, precis, det här blir spelet blir en helt liksom ny värld. Liksom, utan, ja, jag skrev ju ner Voodoo 2 som den största skillnaden för min del. För det var verkligen typ så här, men det gick från liksom, det här spelet ser ut som en påse skridskor till att det ser helt jävla amazing ut. Så det var väl egentligen, ja men det var verkligen så här, man, en dag och natt skillnad, om man säger så. Jag skulle nog säga mitt i närmsta tid, närmsta är en par år sedan nu, men det var nog min skärm som gick upp till 144 Hz. Ja, just det. Då spelade jag ju CS som mest också, så där var det verkligen natt och dag. Man helt plötsligt kunde se lite mer när man rörde sig snabbt. Ja, men precis. Men annars typ såhär, första gången man bytte ut sin hårddisk mot en SSD. Ja, är såhär, det är en typisk sån grej att man bara, jävlar vilken skillnad det blev med laddningstider och bara såhär. Typ jag kan sitta kvar vid datorn medan den bootar. Ja, precis. Iväg och nej, exakt. Det är lätt att man glömmer bort sånt, hur det var en gång i tiden. Att sitta på en hårddisk och köra allting via den. Ja. Det var ju inte skitkul alltså såhär i efterhand. Så det, men har ni några tankar där kring vad som var er bästa uppgradering så ska ni hoppa in i den tråden och göra er röst hörd. Ja, och sen går vi till uppföljande. Ja. Vad var ert sämsta köp någonsin i teknik? Jag tycker det är skitkul. Ja. Det är verkligen det. Men vad man köper för så här skitdåliga grejer som man bara säger, det här kommer bli så jävla bra. Så bara, det här var skitdåligt. Jag kommer inte på där heller, men det kan ju vara för att jag försöker aktivt förtränga det. Typ. Ja, men det är ju så. Man vill ju inte minnas som dåliga nej, inköp. Bara det händer aldrig. Man vill ju alla försvara sina inköp till största möjliga mån också. Jag hade ju ett grafikkort jag köpte, ett ATI Rage Fury Max. Det var ett dubbel GPU-kort på tiden när dubbel GPU inte riktigt var en grej. Så bra pappret. Fanns för något spel där det var ganska bra också. Sen så hade jag så sjukt mycket problem med drivrutiner som kraschade, spel som presterade apdåligt. Jag tror till slut att jag lämnade tillbaka det här grafiken faktiskt, för att det funkade så pass dåligt. Bytte det mot typ ett GeForce 2 MX eller någonting. Så, ja, nej, det var dåligt. Jag kom på en grej som egentligen borde vara bästa köp. Mm. Det var faktiskt en tredjepartskylare till mitt 4890 som jag hade förut. För då kom jag att tänka på att kylan till 4890. Alltså det var jättebra kort, men kylan var fan så dålig. Alltså. Ja. Den lät ju otroligt mycket. Ja. Så när jag väl bytte ut den och drog på datorn så trodde jag att datorn inte funkade. Hallå? Den var helt tyst. Liksom. Var så, ja. Hallå? Jag saknade lite den tiden när man kunde göra den typen av uppgraderingar eller påbyggnader på kylsystemet på grafikkort. Nu är jag liksom, men dels så är ju grafikkortet så pass skräddarsydda att det är svårt att hitta en lösning som passar allting. Men på den tiden så var det lite mer universellt. Och de kylarna som kom från fabrik var ju så jäkla dåliga. Och lät väldigt, väldigt mycket. Alltså. Att bara kunna göra det bytet liksom var ju... Nej, det är helt galet alltså. Ja. Närmast man kommer nu är väl typ vattenkylning. Ja, nej, men det är väl det. Men typ på den nivån. Ja. Och även de flesta grafikkorten nu är ändå förhållandevis tysta. Och CPU-kylarna som släpps ändå tillräckligt bra. Även i de billigare prisklasserna man inte använder de boxade kylarna. Så. Och sen... hade vi, nej just det var quiz vi hade. Ja. Med massa, vad jag antar skrev, husmorsknep. Ja just det, precis. I datorvärlden. Ja. Ja men det var roligt faktiskt. Många som uppskattar den, så att den finns ju fortfarande uppe. Ja. Gå in och gör senaste quizen. Yep. Se om du har gjort några av de knepen och hur många du kunde. Ja, precis. Do it. Sen har Arvid varit iväg i... Linköping är det väl? Ja, precis. Jag försöker alltid säga Lidköping eller någonting. Så. I Lidköping. Lidköping. Kolla på Sveriges snabbaste superdator som heter Berzelius. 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 Ja, men väldigt kul reportage måste jag säga. Ja. Och jätteroligt att de hade tid att ta emot Arvid så han kunde få glida runt där, ställa frågor och titta på hårdvaran. Det är ju riktigt feta grejer från Nvidia som är en del av deras DGX-system. Då. De här guldboxarna som precis, ser riktigt stekigt ut. Ett antal sådana. Och det drar ju sjukt mycket ström hela det här systemet. Det är ganska invecklat hur allting kyls ner. Och... ja, det är jäkligt häftigt. Så väl värt en läsning. Har ni tråkigt i helgen till frukosten så kan ni bara glida in där och läsa igenom det reportaget. Får se om Arvid kommer göra något mer där också, för att personen han fick prata med var väldigt glad att prata om det. Ja, precis. Så vi kan säkert få någon form av uppföljning där. Men kanske kring vad
just vad man använder de här datorerna till lite mer praktiskt. Och det är lätt, ja men det är en superdator. Okej, vad gör man den? Ja men man gör superdatagrejer liksom. Okej, superdata. Just superdata things. Man spelar Crysis Remastered. Exakt, eller det är antingen så här, can it run Crysis? Eller så är det typ så här, hur många megahash får man när man minar med den? Ja. Viktigt. Nej. Sen har du gjort en grej som du var väldigt glad över. Du ska göra det massa gånger nu framöver, eller hur? Ja, ja visst. Varje vecka nu så ska jag testa moderkort. Det är min nya grej. Ja, men jag fick ihop en snabb titt på 3 stycken Z590 moderkort. Snabb titt. En snabb titt. Den blev ganska lång. Det är svårt att göra dem kortfattade eftersom det är så jäkla mycket grejer som man ska lyfta fram. Och för att göra artikeln ens liksom värd att göra så måste man ju gå in på djupet och liksom presentera. Men vad fan är det för skillnad på 3 stycken moderkort som kostar typ exakt lika mycket med samma styrkrets liksom. Och speciellt när de typ ser nästan likadan ut om man bara tittar på dem. Och så här, men de har typ så här många portar. Men så är det ändå ganska mycket skillnad när man väl går in och kollar på de olika portarna och 1.2-platserna och så vidare. Så är man intresserad av Z590-moderkortet lite dyrare skalan så kan man hoppa in där och kika. Vi ska se hur vi ska tackla moderkort framöver. Just för att det tar väldigt mycket tid att göra den här typen av genomgångar. Det är också ganska själadödande om jag ska vara helt ärlig. Jag tycker inte moderkort är så här jätteupphetsande. Jag går inte igång på moderkort. Nej, kan jag säga. Just det, mycket är ju för att det är ganska svårt att ta på. Det mesta vi gör kan man ju mäta i prestanda på något sätt. Det är antal FPS eller det är, den får så många poäng i det här benchmarket och den drar sig och så mycket ström. Ett moderkort, så prestandamässigt så är det ju typ ingen skillnad mellan olika moderkort, utan då måste man istället gå in på de mer praktiska expansionsmöjligheter och så vidare på dem. Och strömförsörjning givetvis och sådär. Men det är också givetvis intressant. Det gäller bara att hitta ett sätt att göra det på så man inte vill hoppa ut för ett stup i slutet på dagen. Eller om man kollar hur bioset funkar, men där blir så väldigt personligt. Liksom. Jag tycker också det. Jag har också så här skitsvårt att hur ska man kunna lägga mycket vikt vid att jag använder nästan uteslutande Asus-moderkort och därför är jag väldigt bekväm med deras BIOS-gränssnitt. Medan någon annan så kanske alltid har använt ett Gigabyte-moderkort är jättesålda på deras BIOS-gränssnitt. Och när jag går in i ett Gigabyte-moderkort så får jag spatt och blir helt tokig. Vad fan, var ligger alla grejerna egentligen? Men det är ju en vanlig sak och det blir subjektivt. Och därför så måste man, så blir det någon form av så här, man skrapar lite på ytan och så här funkar det. Typ så. Men vi får se, vi ska hitta på mer saker med moderkort framöver också. Kanske inte just nu, precis de närmaste veckorna, men ja, någon gång. Det tar ju ingen tid alls. Nej, absolut inte. Jag kollar på en spelmus från Extrafy som heter M42 RGB. Mm. Den har alltså RGB. Den är också ihålig, så ni med den här fobin som jag aldrig kan uttala. Trypofobi. Ja, jag tror det. Ja. Inget för er. Men ni som gillar lätta spelmöss så är den väldigt trevlig faktiskt. Det är så roligt med kommentarstråden att det var någon som triggade så jävla hårt av bilden på framsidan. Så åh, jag vill ta bort den, jag vill inte se de där hålen. Tappa igen alla spacklar liksom. Men det var en vettemus. Det är en väldigt vettemus. Det problemet jag stötte på var en gnisslande scrollhjul. Just det. Och sen i kommentarstråden så verkar det vara fler som har det. Det är så alltså. Så scrollhjulet verkar vara lite sisådär. Lite störande faktiskt. Just gnisselljud är ju någonting som verkligen tar sig igenom allting. Ja. Även typ hörlurar. Annars så skulle man kanske kunna komma undan med om man sitter och spelar med den hela tiden. Men det kan nog gnissla. Kan man spruta in lite så här 556 eller någonting? Ja men typ. Och sånt. Men jag vet inte riktigt var det är som gnisslar. Om det är själva encoden eller om det är hjulet som skrapar mot någonting. Nej. Det är lite oklart. Intressant. Men en av de stora grejerna med det var ju att man kan byta ut själva bakstycket på den till en annan form. Just det. Så man kan få antingen lite mer bula som jag körde med för det är bättre stöd med handflatan eller mer sluttande. Just det. Så den verkligen ligger platt. Ja. Det är ganska trevligt. Mm. Och det är ju för att vara ihålig och byta ut den här, den är ju otroligt välbyggd. Ja. Det är ju, man kan ju slå en hammare på den när den är fortfarande kvar. Så det är faktiskt väldigt bra gjort.
Har Xtrfy, har de släppt en trådlös musen? Nej. Det känns som att det är där det som saknas i deras lineup. De har väldigt mycket olika möss i olika färger och former och schweizerostar liksom. Ja. Men inte någon trådlös. Liksom. Inte någon trådlös. Nej. Jag sa det till dem också att det är next step, gå över till det. Ja, men det känns ändå som att de kommer göra det. De kanske har det i den berömda pipelinen. Ja. Liksom, så, ja. Får se vilken väg de tar också. Jag skulle gärna vilja att de försöker typ prata med Logitech och få in Hero Sensor. Ja, det hade ju varit coolt om de kunde licensiera teknik. Ja, precis. Jag kan också tänka mig att Logitech är verkligen typ så här, de håller skithårt i sin G-lineup. Och... Det kan de vara det. Eller ja. Om de faktiskt vill visa att den är bäst. Så ja, precis. Så skulle det kunna vara också, precis. Det hade varit trevligt, men det skulle inte våna mig om de bara... Lol, nej. Sen för Logitech, de gör ju inga schweizerostmöss, men de har ju den där ultralight. Precis. Så de lyckas göra en ultralight som väger lika mycket som schweizerostmöss. Det var ju deras svar på dem. Och ja. De sa ju bokstavligen att göra en schweizerost är fusk, så vi skalar bara bort massa vikt på något sätt. Ja, det är intressant. Imponerande hur mycket de fick ner den på den. Verkligen. Ja. Det är riktigt bra gjort. Sen har jag också testat grafikkort. Mm. Med Radeon RX 6700 XT från Sapphire och PowerColor. Jajamän. Två kort som är enormt stora med kylare som kan dra ner 6900 XT till och med. Ja. Och kostar därmed efter. Ja. Det hjälper också till lite med rådande situationer eftersom allting kostar apmycket. Mm. Men även utan det så skulle de fortfarande vara lite för dyra. Ja, precis. Det är svårt. De känns ju väldigt overkill båda två. Mm. Och visst, det är klart att vissa väljer att betala lite mer pengar för att få den fetaste möjliga kylaren så det kan bli jättetyst. Men det känns som att de har tagit det lite för långt nu. Ja. Alltså. Fast det är ju knappt att fläktarna rör på sig. Ja, men det är samma fenomen vi ser på RTX 3000-serien också. När vi börjar komma ner i prisklasserna, typ så här RTX 3060. Bara, så tar vi den här kylaren då, bang! Och så kostar det 2-3000 spänn mer än vad det egentligen ska kosta. Bara, sluta. Ja, nej. Det är en komplicerad situation där. Men, ja. Och det är ju jättesvårt också att sätta vettiga omdömen på korten när priserna... Dels så finns de typ inte att köpa någonstans. Väldigt få butiker som har listade. Och sen att priserna är ju inte korrekta just nu, nej. Helt enkelt. Ja, det närmaste jag kunde se var, enligt CD-ON så skulle de ha Sapphires Nitro-kort av de här. För, var det 13 600 någonting? Och det är bara nej. Inte för ett 6700 XT. Nej, det känns bara jättekonstigt. Alltså. Sen om det faktiskt var i lager, det är också lite... Det har varit en del fuffens med det där. Man vet ju inte liksom. Men nu finns i alla fall siffrorna och datat finns. Ja. Så om det någon gång normaliserar sig på marknaden och priserna faktiskt blir korrekta så kan man ju gå tillbaka till den här recensionen i alla fall göra ett beslut utifrån det. Kylarna är i alla fall riktigt bra. Ja. Eftersom de är jättestora också. Just det. Så att, ja, vill ni lägga ut massa pengar på de här så är det bra kylare i alla fall. Ja. Good to know. Och den sista är en CPU som du har kört. Ja. Som vi slängde ut igår till och med. Precis. Och det var ju en väldigt efterfrågad recension på Core i5-11400F. Det är alltså den billigaste 6-kärniga modellen i Intels Rocket Lake-sortiment. Den ser ju ännu mer intressant ut på pappret nästan mot vad den liksom presterar eller man ska säga. Alltså det är verkligen inte en dålig CPU, det är definitivt en jättebra, verkligen superbra budgetval för den som vill ha en vettig spel-CPU. Alltså även ovanför budgeten, den presterar faktiskt väldigt bra, det gör den. Knixet med den är att Intel har skruvat upp specifikationerna på den ställt mot föregångaren 10400F. Sen har hög klockfrekvenser och sen får man ju nya arkitekturen som medförs då med Rocket Lake. Så allting ser ju väldigt bra ut där. Problemet är att Rocket Lake och Cypress Cove då, som är arkitekturen, den har så jävla dålig energieffektivitet. Så när man stoppar in den typen av kärnor inom samma strömbudget då som den föregående modellen hade på 65 watt. Så tappar den ganska mycket flås för att effekten helt enkelt inte räcker till och därför behöver den klocka ner sig själv ganska mycket även i spel, konstigt nog, och den presterar inte dåligt i spel när den tappar klockfrekvenser, men den kan prestera bättre, så därför finns det ju möjlighet att låsa upp strömbudgeten, vilket man kan göra på en del moderkort, inte alla, så det gäller att man kikar på den biten också om man ska köpa exempelvis ett B560 moderkort och para ihop då med den här processorn. Men bra produkt, definitivt. Skulle nog säga att det hade varit utmärkt om den hade
bara, och de hade fläskat på lite med strömbrytaren och kartong, känner jag. Mm. Så man inte behöver, det känns som, visst man kan låsa upp strömbrytaren, men det är inte en garanti att man kan göra det på alla moderkorten. Så därför måste man liksom hitta rätt moderkort. Det blir ytterligare ett element att tänka på när man ska bygga sin nya dator. Och jag tycker att 65 watt helt enkelt är för lite för den här CPUn. Men för 1750 kronor, det är fan riktigt bra alltså. Jag tänker också på den som kanske inte riktigt är entusiast, ja, vill ha någon speldator och köpa den här och sen tappa lite prestanda ändå för att den kanske inte förstår vad man ska göra. Nej, för att låsa upp det, liksom. Ja. Det är ju ganska tråkigt då. Ja, det är skittråkigt. Eller den som köper den här CPUn, stoppar in det på sitt moderkort och det är en moderkortstillverkare som inte bryr sig om strömbud. Det är jättemånga som där den bara är upplåst direkt när man stoppar ner den. Och så använder du den här boxade kylaren då som medföljer och den blir 100 grader varm. Vilket den blir om man kör den med upplöst strömbud. För de CPU-kylarna som inte skickar med sina 65 watt CPU, de är ju typ en kapsyl de har smält ner och byggt en kylfläns av ungefär. Men nu är den svart. Den är svart nu. Den är ju mycket snyggare får man säga. Synd att kylprestandan fortfarande inte är bättre. Men den är snyggare, det är den. Kan ju typ smeta på lite så här kylflänser. Tänk om du någon gång skulle kunna byta ut de här kylarna mot något som var lite bättre. Det har varit ganska trevligt. Ja, jo. För de har ju sett likadana ut nu under så många år, men fortfarande lika dåliga. Ja. Det är mer fläkt än kylfläns liksom. Ja, oja. Det är verkligen så. Nej, det är stört faktiskt. Yay! Vad fan? Så, det var allt för den här veckan. Men vi håller på mer. Du ska ju börja kolla på ett specifikt chassi, ja, som vi faktiskt redan har kika lite på. Ja, vi har ju till och med gjort en livebygge i det. Lite mindre svenskt chassi där. Och du håller på med... Jag håller på bland med ett tangentbord. Mm. Också svensk koppling. Jag minns inte nu om bolaget i sig är svenskt, men det finns i alla fall svenskar inblandade där. Ja. Någonting med berg och Everest och sådana grejer som jag håller på att bråka lite med ibland. Mm. Övrigt, vad håller vi med på med? Det känns som att vi har en del, jag vet att jag har en del nätag som ligger på kö också, som jag kan kicka igång, för de ska ändå köra i bakgrunden i konstlasten. Det är ett nytt från Corsair som lanserades för någon vecka eller två sedan. En ny revision av deras RMX-agg faktiskt. Och som vi generellt sett har rekommenderat mycket RMX tidigare, så är det alltid kul att kolla på när nya revisioner kommer. Och sen är det också ett SFX-agg från Coolmaster som ligger på kö där. Mm. Så det är väl det som är just nu i alla fall. Ja. Sen så dyker det ju alltid upp andra saker runt omkring när det kommer till tester. Jag vet att jag och FZ ska hålla på lite i deras spelrum där vi har kört vår tisdagsstream mest. Just det. Och fixa i ordning det lite. Så vi lär ju förhoppningsvis göra någon form av artikel på det. Ja. Men jag vet inte riktigt när det kommer bli. Nej. Det är lite andra parter inblandade också. Just det. Men jag ser fram emot det i alla fall. Det kan vara roligt. Det kan vara kul. Absolut. Och sen så kommer det ju vara massa andra grejer som bara dyker upp från ingenstans. Så vi måste testa här plötsligt. Så... Vi har inte alla detaljer just nu, för vi vet inte om dem själva, helt enkelt. Men med det så tycker jag vi tar lunch. Det är bra det. För jag fryser fortfarande, jag har mat. Så får vi ses nästa vecka när det är dags för tisdagsfokus. Fredagsfokus. Så syns vi då. Tillsammans med Studio Medius fotograf Robert Eldrim har vi tagit fram 5 affischer med härligt nördiga motiv. Pryd väggen med ett hav av gyllene CPU-pins, klassiska grafikkort eller legendariska Commodore 64. Affischerna finns tillgängliga på shop.sveklockers.com.